Alltså sms, alltså, vad ska man med sån skit? Det är ju rena tramset. Ja, varför ska man behöva ta fotografier med hjälp av en telefon? Nej, men alltså att skicka sms, filmer, bilder är precis lika lätt som att ringa. Ska skicka ett nu då till Claes och Björn. Så. Sluta sura nu där ute. Jag hör er nog. Så enkelt. Det är det snabbaste och bästa sättet att skicka meddelande på. Man kanske behöver skicka något snabbt till maken som lite glömsk. Glöm inte mjölk, kaffe, toalettpapper. Eller ett kort meddelande till barnen om att inte glömma låsa dörren. Mycket bra. Och så här enkelt skriver man, va? Skriver jag. Hej Björn. Skicka en selfie till mig. Så får vi se om jag får det. Så vill inte jag vara sämre då, så att nu tar jag en på mig själv också. Då måste man upp lite så man inte får dubbelhaka. Så, och se glad ut. Sådär. Ja, det blir bra. Och så skickar vi den till honom. Så lätt. Och det är faktiskt väldigt kul att skicka och få en hälsning lite nu och då. Ja, men nu plingar det till här. Bra Björn. Och det är lika lätt att filma med telefonen som det är att ta bilder. Man trycker bara här helt enkelt på filma istället. Och så sätter man igång och filmar. Och det är lika lätt att skicka iväg som det är att skicka texter och vanliga bilder. Ja, nu plingar det till här i min telefon igen. Får vi se. Björn. Hej Kattis. Som du märker, nu rullar det. Nu ska vi se, jag måste bara få med dig här. Är du med nu? Och nu filmar jag. Nu ska vi se. Och här ser vi Björn Hellberg. Vad gör du Björn? Jag plockar en förbjuden frukt. Ja. Kolla närbild på denna. Närbild på äpplet, där har vi den, kunskapens frukt. Vi tackar Björn Hellberg. Hej. Äpplet, hej. Härligt. Så. Vill du lära dig mer om hur du skickar sms, bilder eller filmer, så finns det folkhögskolor, studieförbund och pensionärsföreningar som ordnar kurser. Kolla upp vad som finns på din ort.